Det var så här Löddeköpings första stavkyrka stod. Man hittade bara en enkel ränna som spår av den, och det är den jag står i just nu. Det var en väldigt enkel träbyggnad. Man hittade dock några stolphål här borta som tyder på att det har varit en klockstapel förbunden till den här kyrkan. Och det är därför vi har alltså byggt en klockstapel här. Man har hittat lika tidiga kyrkor i Lund, och under de här kyrkorna man grävt ut dem så har man hittat rester av en klockgjutningsplats. Alltså en bronsgjutarplats. Och det är alltså därför vi samlas här nu, hela hantverkslägret. För precis som för 1000 år sedan så har vi specialister, kringresande klockgjutare som kommer till den här platsen, likt som för 1000 år sedan. Och börjar med den första delen i rekonstruktionen, som är gjuta en klocka på vikingatida vis, bygga klockstapeln och hänga upp den. Så nästa år hoppas vi få börja rekonstruera själva kyrkobyggnaden också. Det jag har gjort och en kollega, Per Forsström, att han får inte glömma att nämna honom. Vi har här under 3 veckors tid byggt en klockstapel. Och det är alltså en del, en ganska liten del egentligen, av ett större projekt där vi ska bygga och rekonstruera en stavkyrka som stod på den här platsen under 1000-talet. Så som ett första steg så kör vi projekt Pilgrimsklockan. För det man gjorde redan för 1000 år sedan var att man började med att gjuta en klocka innan man byggde en kyrka. Så det håller vi på med. Och för att ha en klocka så måste man ju hänga den i en klockstapel. Så det har vi byggt, timrat i skånsk ek med traditionella metoder och tekniker till stor del. Det är lite fusk, men det är mycket yxor och sånt också. Och de här teknikerna, de här fogarna och sättet att sammanfoga dem, det är precis så som man gjorde på den tiden. Det är alltså inga spik eller beslag eller sånt, utan det är pluggar och det är speciella tappar och tapphål och sånt där som gör att det håller ihop. Eken som jag använt, den är färsk. Så det sav i den och det är sån här tanniner i det. Och börjar man spika det så kommer det rosta ganska snabbt. För det ser man på verktygen också, att det fräter väldigt mycket på det hela. Så ja, vi har beställt sågat virke för att spara lite tid, som vi sen då har gått över med yxor och bilor för att få det se gammalt ut, se ut som det var gjort rätt från början. Och sen har vi arbetat på här uppe på platsen. Och den här klockstapeln, den första kyrkan, vi har inte hittat några spår efter en klockstapel där. Däremot så är den andra kyrkan, har funnits en kyrka på platsen till lite senare. Och den hade förmodligen en klockstapel. Och vi har sett klockstaplar då inne från Lund till exempel, där det var ganska gott om stavkyrkor. Så vi valde att rekonstruera den i alla fall. Och jag har tittat lite på framförallt avbildningar av gamla klockstaplar då, som har blivit avskissade på 1600-talet till exempel. Och jag har tittat lite på moderna och sådär, olika källor lite som inspiration. Och ja, jag satsade på en trebent design som, eller ja, det är två par trebenta halvor så, som ska harmonisera lite mer med kyrkan. Jag har sett andra sådana här fyrbenta, lite större sådär, men kyrkan blir ganska liten så den får inte ta över riktigt. Vårt projekt här är att vi ska gjuta en rekonstruktion av en klocka från Hedeby. Den är daterad till 900-tal. Så vi har nu förberett det här flera månader och ska göra den här klockgjutningen nu ikväll. Och vi ska gjuta en kyrkklocka på ungefär 40 kilo brons. Det här är ju då enligt metodik som är från 1100-talet. Vi har en fin manual som är skriven av en munk som heter Theophilus. Manuset skrevs från 1150. Och där beskriver han hur man göt en klocka på den tidens metoder. Och det är det vi försöker rekonstruera här också. Så att det inte bara klockan utan även metodiken vi jobbar på ska vara en rekonstruktion. Man svarvar en form i lera. Och i den formen så finns en vaxmodell av den klockan man vill ha. Och den formen har vi bränt i en ugn som finns här borta. En gjutgropen kallas det. Värmer vi den till 400-500 grader. Då försvinner vaxet ur leran och kvar blir ett hålrum som vi kan gjuta bronset i.
vid eldarna där nere. Och sen är det bakom denna tegelväggen så står formen till klockan. Och den har vi eldat på i över ett dygn nu. Så att den håller en 400-500 grader nu. Så nu håller vi den bara varmhållning tills all metall är smält. Och det är dags att gjuta. Och när allt är smält så knackar vi hål i botten på den ugnen. Och så rinner det ner i klockformen. Och så öppnar vi den om ungefär ett dygn. Den får vila först. Och ifall allting har fungerat så har man en färdig klocka sen. Om det inte vore för människor med passion, med brinnande hjärtan och lite galna, så hade vi inte varit här nu. Livet hade varit mycket tråkigare, Löddeköping är fattigare. Och pilgrimsvägen som håller på att byggas, inte så spännande. En pilgrim, det är en längtande människa. Det är en människa som är på väg, som bryter upp och ger sig av och söker efter någonting. Om några år så hoppas vi att det kommer pilgrimer vandrandes från det hållet, från Borgeby slott. Och så kommer de vandrandes över den bro som ännu inte är byggd, men som jag är övertygad om att alla goda krafter här kommer att se till att den byggs. Och sen kommer de vandrandes vidare. Och när de då kommer över ängen, vad ser de då? Jo, de ser en öppen kyrka, en helig plats. Och så hör de hur klockorna ringer. Oavbrutet när de kommer vandrandes.